Som i alla andra fönster så kan man scrolla upp och ner med den här rullningslisten på sidan. Man kan gå till valfri plats på internet genom att fylla i här en adress. Och om det tar lång tid att ladda in sidan, man tycker att nej, det här verkar dröja länge, jag provar någonting annat, så kan man alltid trycka på stoppknappen. Och om jag då vill gå tillbaks till den sida jag var, så trycker jag bara på back. Det vanligaste sättet att navigera, det är ju inte att skriva in någonting här som jag gjorde, utan det är att trycka på några av de här blåmarkerade länkarna, eller att trycka på en sån här image map som också länkar en till saker. När man har valt en länk, vi går in på till exempel Java-länken här, då ska ni få se att den länken ändrar färg när jag har varit på det stället. Nu går jag in och läser och får läsa någonting om Java. Någonting nytt och spännande som kommer framöver. Går tillbaka. Då har Java ändrat färg. Och det är ett sätt att hålla reda på vart man har varit någonstans.